Hej allihopa och välkommen till en ny video här på Tarvagård med mig Niklas Tarvainen. Jag står ju här nu i min nya lägenhet och äntligen så ska jag få bjuda på lite matlagning, eller vad man säger. Egentligen inte matlagning, utan jag ska helt enkelt göra en rödbetssallad à la Niklas. Alltså, personen jag har fått det här receptet ifrån, en av mina följare som skrev till mig på Instagram att det här är en oförglömligt bra rödbetssallad. Du kommer inte ångra dig, du kommer aldrig mer köpa rödbetssallad efter du har gjort den här. Så att det här ska bli riktigt spännande, och det är ju så här perfekt med rödbetssallad innan jul. Jag själv är ju en människa som älskar rödbetssallad. Jag kan ju säga att den här köpesrödbetssalladen, alltså det kan gå flera burkar under jul. Och jag är så där: köttbullar rödbetssallad, julskinka rödbetssallad, prinskorv rödbetssallad, allt, you name it liksom. Så jag tycker helt enkelt att du ska ta och tumma upp och prenumerera på den här kanalen, för nu sätter vi igång med rödbetssallad à la Niklas. Ja, men visst, då är vi igång, och jag kan ju säga redan nu att jag har receptet på min telefon, så jag kommer måste använda mig av den. Det är första gången jag gör den här, och det blir första gången jag testar den också. Men jag tänkte bara berätta lite grann, vad kommer att finnas i den här rödbetssalladen? Jo, självklart rödbetor. Det kommer att vara en egenslagen majonnäs med hjälp av ägg, fransk senap och lite rödvinsvinäger, salt och peppar. Sen så kommer jag liksom blanda ut det här med lite crème fraîche. Det ska på lite cayennepeppar. Vi ska ha lite cherryvinäger. Worcestershiresås, jag vet inte hur man säger. Worcestersås kanske man säger. Så det är mycket goda grejer i det här. Och som jag har fattat så är det ju liksom den här cherryvinägen som ska liksom göra toppen på allting. Syran i rödbetssalladen helt enkelt. Så att vi börjar med att slå en egen majonnäs. Vi ska nu slå en egen majonnäs. Det här har jag aldrig heller gjort. Så det kan bli spännande att se hur det blir. Jag har en bunke. I den så häller jag en ägggula. Jag har alltså tagit bort äggvitan. Så det är bara ägggulan. Se om den vill komma ner där. Se om det här funkar. Det var lite tjurigt. Så. Vi testar där. Och så sen så ska vi ju då på med, nu ska vi se här, en tesked rödvinsvinäger. Drar vi på lite rödvinsvinäger. Whoop. Där har vi den. Och så sen så ska vi ha en tesked fransk senap. Tesked fransk senap, ska vi se. När är den? Så. Se om jag lägger måttet där i. Så det inte blir kletigt. Senapen har vi där. Och så sen ska vi på med lite olja. Och det är viktigt att det är en neutral olja. Så att det är matolja eller något i den stilen. Så. Nu ska vi se. Nu ska jag göra en sak till. Nu ska ni få se en sak. Nu, här, så ser ni en disktrasa. Och varför har jag den där? Jo, för att när jag vispar och slår den här majonnäsen så ska inte skålen åka iväg. Och vi ska ju på med, jag tror det var nästan 4 deciliter olja. Och vi ska ju vispa på ganska ordentligt så att den hinner bli tjock. Så vi ska se om jag lyckas hälla med den och vispa med den. Vi testar helt enkelt. Jag får till att få med den där. Inte tvärlätt. Och så gäller det att ha en ganska tunn stråle, som jag har fattat, när man slår den här majonnäsen. Och bara vispa på hela tiden. Det var inte tvärlätt det här. Men alla har vi varit med om att det är första gången. Börjar se, ta en fin form i alla fall. Själva majonnäsen. Kan stanna lite där, se hur det ser ut.
Den är ganska bra redan nu i konsistensen, men jag vill ju ha lite mer. Så att jag fortsätter att slå på lite olja till och vispa på ordentligt. Och bunken vill inte riktigt stå still. Ska pausa lite där och ska slå på ordentligt här så att vi får en fin och bra majonnäs. Vi drar på lite mer olja. Fortsätter som sagt ända upp till 4 deciliter olja, så det kan gå ganska mycket på en sån här. Ja, bra, den ser väldigt bra ut i alla fall. Sådär, okej. Det vi ska göra nu är ju att smaksätta med lite salt och peppar. Så vi vill ha lite salt i den där. Så. Vi vill ha lite peppar i. Jag kör både svart och vitpeppar. Oj, vart lite grova korn, men det gör inget. Så. Snurrar vi runt det där. Ska vi se. Vi ska ta och smaka av majonnäsen. Får vi se hur det blev. Kör vi lite majonnäs. Den var god. Faktiskt väldigt god. Nästan kan jag tänka mig något, en liten skvätt peppar till. Jag gillar peppar också. Nu kommer det ju bli ganska mycket kvar av den här majonnäsen sen. Men fördelen är ju det att det går åt majonnäs till jul. Man kanske gör ägghalver med majonnäs. Man kanske vill ha majonnäs till räkor. Och en sån här håller ju ungefär ända upp till 2 veckor, läste jag i kylskåpet. Om man har en sluten burk och inte där och pilla med fingrar och sånt. Så man inte doppar ner och smakar. Utan låter den vara ganska steril eller vad man säger. Men jag tycker att jag har fått... Oj! Jag tycker att jag har fått en riktigt, riktigt bra konsistens på den. Sådär. Den känns trevlig. Bra syra från rödvinsvinägen. Den ligger precis perfekt skulle jag säga. Väldigt, väldigt bra vart det. Så, vi ställer den åt sidan. Då har vi kommit fram till nästa steg i den här rödbetssalladen. Och det är ju att jag har tagit fram en ny bytta nu. En bunke heter det kanske. Och i den så ska vi då blanda i lite av de här andra ingredienserna. Och jag måste fuska lite grann med min telefon. Och då ska vi se. Vi ska ner med 2 deciliter crème fraîche i den här. 2 deciliter crème fraîche. Se till att få med allt så att vi får mycket rödbetssallad. Då ska vi se. 2 deciliter crème fraîche. 1,5 deciliter av din majonnäs. Står det sedan. Nu vill jag lägga vispen där. Så vad sa jag nu då? 1,5 deciliter. Har vi deciliter mått. Så, kulla hopp på den. Gräver vi lite grann där. Har vi 1 deciliter. Och så typ 1,5 till då. Lite svårt att måtta, men jag tänker att vi börjar så där. Så, ska vi se. Lägg tillbaka den. Vi ska ha 1 matsked worcestersås. Det är så svårt att säga det här. Worcestersås. Ska vi se. Vi öppnar det. Och så minne som en guldfisk på det. Så vi ska ha 1 matsked av den. Nytt matskedsmått. Det blir lite trevligare. 1 matsked. Vi ser om vi... En mat det. Luktar gott. Tömmer vi på den. Så. Sen ska vi ha 1 tesked sherryvinäger. Har vi där. Drar vi på den. Där har vi på. Det är som sagt syran man vill åt från den här sherrysåsen. Kör vi lite cayennepeppar och det ska vara 1 matsked, det var tesked, så vi ska ha den. 1 matsked cayennepeppar. Drar vi på lite, whoop, en ganska pricken matsked. På med det. Så. Nu ska vi se här. Hacka persilja och hälla i, så att jag ställer den här lite åt sidan.
tar fram min skärbräda. Och så kör vi lite hackad persilja då, helt enkelt. Ta den. Och det, jag vill ju ha färsk, hackad. Alltid godast att ha den. Och det ska vara en hel kruka, så skär av där. Så. Sätter den här borta. Så. Och så är det bara sätta igång och hacka. Så fint vi bara kan. Älskar doften av persilja, har alltid gjort. Tycker att det är helt magiskt. Finhacka ordentligt. Och här får man ju vara lite efter smak och tycke. Så där, jag är inte jättekänslig för att få med någon persiljagren så sett. Jag äter det mesta. Men är man känslig mot det, då kan man ju bara ta bladen om man vill. Så helt efter smak och tycke, tänker jag. Så. Tar vi fram bunken igen. Och så kör vi det där då. Ska vi se vad vi hamnar där. Så. Försöka få med så mycket som möjligt. Så. Lägger vi bort den skärbrädan där. Och kniven där. Så. Ja, men då så. Då har det blivit dags att hacka ner rödbetorna. Och att föredra är ju hela rödbetor som säljs så här i vakuumförpackning. Och jag tror att det stod, ska vi se vad det står, 4-6 stycken. Så lite efter smak och tycke då. Ska vi se hur vi lyckas med det där utan att kladda ner hela bänken här. Man kommer få fina fingrar när vi har hackat klart det här. Så. Kan man ju välja om man vill ha stavar eller om man vill ha kuber. Det är väl lite efter smak och tycke, tänker jag. Hur man vill göra sin rövetsallad. Jag tror jag kör lite mindre bitar. Så jag kör någonting sånt där. Hackar dem lite mindre. Så. Nästan lite stort. Lite till vill jag ha. Så. Det var en rödbeta. Kör vi en andra. Två. Så. Vi ska sätta ner de där som är färdig här. Ställer bort den igen. Ja, men då så. Då har jag hackat ner rödbetorna i det här. Och som jag har fattat nu så är det ju så pass enkelt att vi helt enkelt ska röra ihop det här. Och jag tog 6 stycken rödbetor, satte jag ner totalt. Så att jag börjar väl veva runt den här blandningen. Så får vi ju se lite grann vad det här blir för något. Det är goda dofter i alla fall, det kan jag säga. Sen är jag väldigt förtjust i persilja överlag. Jag tycker att det är en fantastisk krydda i mångt och mycket. Den ser då väldigt trevlig ut den här i alla fall. Vi rör om riktigt ordentligt vill vi röra om. Så där. Nästan så att jag. Jag hade faktiskt en rödbeta över, såg jag i förpackningen. Och det är nästan så jag är sugen att bli av med den också. För jag tycker nästan den blev lite såsig nu. Och det kan vara att jag fick i lite för mycket majonnäs. Det kan ju också vara att rödbetorna vätskar upp sig lite grann. Så att jag snabb hacka ner den sista rödbetan som jag hade övers. Ska vi röra ner det sista här. Se vad det blir för någonting.
alltså, den luktar helt magiskt. Och mycket blev det också. Det är nästan skålen full. Så. Men det är bra. I och med att jag äter ju väldigt mycket rödbetssallad så går det bra. Så. Och det jag har fattat nu då är att vi ska provsmaka den här alldeles strax. Och att man ska kunna finjustera lite syra med lite cherryvinäger. Men vi doppar ner en tefed. Se hur det här blir. Nu är det spännande hörni. Så spännande att jag till och med har sölat runt en massa. Nu kör vi. Oj. Det är lite... Undrar om det är den här worcestersåsen som är lite hot. Oj, det är någonting som är... Lite starkt, nästan. Eller om det är cherryvinägen. Jag vet inte vad det är som är starkt. Det är någonting som är lite starkt i det här. Jag måste nästan bara göra så här. Se om jag lyckas. Ta en droppe. Det måste vara vår chestersåsen som är. Men det jag kände var att jag vill syra upp den lite grann. Så jag tänker att man droppar i några droppar sådär. Rör om lite till. Se om vi får upp den här syran som jag sökte lite grann. Men jag tror att det är den här som gör att det blir lite hot. Kändes som så. Det kan ju vara cayennepepparn också. Kanske, men jag tror inte det. Men det var så här lagom hot. Det kommer lite hotta och så sen så får den som över. Så, kör vi ner igen. Så tar vi en rejäl tugga och smakar. Så den är trevlig. Lite mer av den där vinägen. Jag gillar ju det här syrliga. Så, jag tror inte vi kommer med. Nästan så jag skulle vilja salta lite mer. Så, finjustera med lite salt. Och så kör vi. Runt igen. Blanda ordentligt. Ny sked. Nu då. Nu. Oj, nu. Alltså jag tror ju att få den här stå och gona till sig lite grann. Så kommer den bli så jäkla bra. Det är lite hot och det är den där. Och jag är ju lite känslig mot hetta. Så jag vet inte hur jag riktigt ska tänka där. Ska försöka skriva till han jag fick receptet av. Herr Niklas också, han heter också Niklas. Höra om man kan kapa lite grann på den där. Om det är den som är stark. Och vet ni vad som är starkt i det här, då får ni ju skriva det, så att jag vet. För jag är som sagt lite känslig mot starkt, men tycker ändå hettan gör sig bra på något sätt. Jag tror med annat så kommer det bli helt perfekt. Och så tänker jag att den här får stå till sig nu innan jul. Den här kommer ju hålla 7 dagar utan problem i sån här vakuumburk, så inga problem med det. Nej, men jag tänker att jag her upp den här nu i burkarna så får den liksom stå till sig ordentligt. Hörrni, nu står jag här med en helt fantastisk rödbetssallad. Så himla bra den blev. Rödbetssallad à la Niklas, verkligen. Och jag tackar Niklas som har skickat det här receptet till mig. Jag ska bli spännande att se vad de andra tycker när jag bjuder på det här på årets julbord. Men jag vill i alla fall avsluta med att säga så här att tusen tack om du har tittat hela vägen hit. Det känns helt fantastiskt att jag får vara i det här köket, bjuda på lite mat, lite god saker. Det här är någonting jag älskar att göra, att hålla på med sånt här. Så att tumma upp och prenumerera på kanalen, så kan jag lova att det kommer fler såna här klipp från köket. Och så länge får ni ha det världsbäst, så ses vi i kommande videos. Ha det så bra. Hej då!